Så. Men vi kan börja med att berätta om anrättningen. Vi har då alltså, skrejen ligger vid sidan om. Lite det här nya tänket, huvudingrediensen ligger vid sidan. Garnityren ligger på tallriken. Det är en liten trend kan man säga. Ja, och den är smörstekt. Härlig fin yta ser vi på skrejen. Den är rimmad i 5% rimlag, vilket gör att den kommer få en lite fin sälta. Vi har friterad persiljerot uppe på toppen. Terrinen har vi här. Och det är persiljerot och äppelmust som ligger som en liten fin bit här. Rostad persiljerot har vi vid sidan. Mm. Saltbakad persiljerot. Det är temat idag, persiljerot, för Jespers del. Pilgrimsmusselkräm. Sotad pilgrimsmussla. Och såsen. Såsen ska vi försöka hitta här i det här jättelånga receptet. När vi pratar om en presentationen så är det en trevlig presentation. Och om man tittar lite noga här så ser man att han har använt ett ryggradsben här som han lutar den här kniven, fiskkniven på. En liten trevlig, liten intressant detalj som lyfter upp presentationen. Väldigt fint. Där kommer Jesper. Här välkommen kommer Jesper. Upp. Hur länge går den att riva då? Hur länge den går att riva? Ja. Tills den är slut. Är det så? Ja, faktiskt. Och då hämtar vi en till. Hur har du gjort den här lilla rivsaken? Jag har tagit en del av, använder ju ryggen till att smörsteka och sen så har jag tagit antilojnen eller B-lojnen som det kan kallas. Och gravat tillsammans med en del av pilgrimsmusslarna, en rökt romsäck. Och så är det hasselnötter och svesiaost i den också. Och så bara fixerat den och så fryst den med lite hackad persilja. Yep. Spännande. Hur känns det Jesper? Du är färdigtävlad ju. Ja. Är du nöjd? Ja, jag är väldigt nöjd och det känns väldigt, väldigt skönt. Allting satt som det skulle? Ja, jag tycker det. Enligt mitt tidsschema skulle jag väl gjort mina pilgrimsmusslor på anktiden, men jag var ändå ganska gott om tid på torskrejen, så det var inga konstigheter. Jag hittar ingen förklaring till såsen. Är det en klassisk vitvinsvariant? Man skulle väl nästan kunna säga att jag har bottnat med att man börjar bryna 200 gram smör i en kastrull. Mm. Och sen går jag i med typ alla resterna från tagit bort liksom, magsäcken och där från pilgrimsmusslan och gått i med allt det. Lite fiskfond, grädde, vitt vin. Så reducerar jag den. Du får den där biten annars. Det är mest... Lite bra smak på såsen. Det är kraftig, tydlig smak är det. Men ren. Ja. Härligt. Men om man vill ha lite mer av den där riven då? Ja, då river vi. Ska jag riva eller? Man river här. Vi snackar just om det här med att trenden är nu att man har börjat lägga huvudpjäsen som en apar. Vad är det som har inspirerat dig till att hänga på den? En fantastisk fördel när man tävlar att det sista du lägger på tallriken blir proteinet, vilket du får ut det nystekt, varmt, härligt och så på tallriken. Och så toppar det liksom med det lilla krispet och vinägerskinnet. Men det är bara därför helt enkelt? Ja, men det är just att kunna presentera det är ju. Man har ju lättare att få en ljummen grönsak än en ljummen kall fisk. Liksom. Mm. Och sen är det, jag är faktiskt väldigt nöjd med presentationen med brickan. Men det blir väldigt snyggt. Väldigt skön helhet med lite drivbetskänsla. Nu har vi ju sabbat alltihop. Det här tycker jag var lite kul detalj med ryggrasbenet där. Ja. Hur kom du på det? Jag vet inte. Det började med att jag tänkte att jag skulle ha det som ett spett. Mm. Och sen så bollade och så till slut så blev det ett stöd för kniven istället. Mm. Du har ju ett tydligt tema här på pilgrimsmussla och persiljerot. Ja. Hur kom du fram till det? Persiljeroten var faktiskt med från första tanken när jag vuxit fram. Men då var det mer persilja och persiljerot. Sen gick det över till fräscht krispigt äpple och god must och fräscht syrlig terrin och så. I semifinalen så gjorde du en liten travestering där på Calvidill ju. Ja. Men du har inte alls varit i de tankarna nu att du ska hitta någon rätt som du gillar och göra om den lite modernt. Nej, detta är... det räckte med ankan kändes det som den här gången. Ja, när du ändå är inne på den, berätta. Hur kändes den?
Det kändes bra. Nej, det är ju klart stressigt. Det är ju ingenting man står och mjukkör i 3,5 timmar, utan man får faktiskt ligga på ganska hårt och hinna med. Ja. Och sen, det är ju ett moment när man ska ta sig från köket hit och så, ja. Hur upplevde du just det momentet att, som en ny del i tävlingen? Jag tycker det är jättekul. Ja. Och jag tror att det är ganska bra att man drar ut kockarna från köket också. Mm. Det är ett skönt avbrott också att komma ut och göra något annat. Mm. Känner du att du har fått bra hjälp av Komin, eleven, till skillnad då från föregående år när man inte fick ha eleven som matlagare i köket? Precis, det är helt två skilda saker. Man får ju väldigt mycket hjälp med det här med skala och rensa och fixa och sånt som vanligtvis kan ta väldigt lång tid. Mm. Så det är, man kan lägga mer fokus på finish och liksom smaka av sakerna en extra gång. Hade du en tydlig instruktion till eleven när du var framme och tangerade rankan att vad som skulle hända under de 15 minuterna? Precis, att gå tillbaka då, att han påbörjade persiljerötterna till att de är skalade och nedskurna till rinnan. Så jag fortfarande kan lägga ihop den. Mm. Det är bra. Ja, det känns som ett bra val att eleverna får hjälpa till. Och... Ja. Jesper, väldigt god mat och serverat idag, både ankan och skrejen här. Vi är jättenöjda. Ja. Vi hoppas verkligen att juryn är det också. Ja. Stort tack. Jättebra jobbat, Jesper. Tack så mycket. Tack. Applåd. Jesper Bygren. Tack.